Ja, då ska vi ut på ännu en geocache-runda och se om vi kan hitta någon. Jag vet ungefär var vi ska hen, men vi får se. Häng på! Se. Tippa på den här stubben. Jajamän. Där låg cachen. Vi får se. Vilken som vi kan använda. Ny logg. Jajamän. Sådär. Då var den signerad och färdig. Det är gott. Ner med allting igen. Sådär. Så, det var det. Vi tar oss ner härifrån igen utan att ramla ner. På en jävla höjd här då. Jag kanske kommer ner. Jajamän. Så, det var det.